en Volvo kylbox. Det känns som att man kan liksom inte vara ett bilmärke idag utan att ha sådana lifestyle-prylar. Volvo har redan visat Volvo EX90, eller hur? Och den är en stor, dyr bil, kostar över 1 miljon kronor och den är redan försenad, vilket ju båda inte gott för att man har ju jättestora mål, va? Man ska ju sälja 1,2 miljoner bilar 2025 och hälften av dem ska vara elbilar. Förra året sålde man 600 000 bilar totalt, så att det är ju verkligen ambitiöst. Allt hänger ju på den här bilen som ska visas nu. Volvo EX30 som kommer bli en volymmodell, hoppas man såklart. Nu ska vi se. Där, äntligen då. Nu har ju Volvo en liten elbil, alltså de har ju haft XC40 sedan tidigare såklart, men den är baserad på en bensinbil och den här EX30 är faktiskt mindre, ännu mindre. Det här är mer liksom Volkswagen ID3-storlek, nästan på pricken lika lång, men jag tycker den här har ju mer SUV-look, tycker ni inte det? Jag tycker väl ändå att man måste hoppa in i bak sätet och känna efter här. Gött. Det är inte, vet du vad, det är inte jättestort, det ska jag inte säga att det är, men det är väl, för att få en så pass liten bil så är det väl ändå helt okej. Jag ska testa på andra sidan här. Lite bättre. Det hjälper ju mycket att man har fått bort den här kardantunneln här som det var på XC40. Nu är det glastak här, men man får ju verkligen plats med huvudet. Det är inga problem alls, skulle jag säga. Jag gjorde stor sak av det här också. Att det finns ett fack där. Den här är rätt snyggt, tycker jag. Känns väldigt rejäl, eller hur? Gör det inte? Men man har ingenstans där man kan öppna rutorna. Det gör man nämligen här då, i mitten nu. Una de las cosas que más llamó mi atención es la falta de bocinas. Como podrán ver, no hay bocinas aquí, no hay bocinas ahí y no hay bocinas en la parte trasera. Saludos, padrino. Wow. ¿Dónde las tenemos? That guy has energy. Wow, you're quick. Ya. You're very quick. Oigan, otra cosa que está muy cool tiene que ver con los acabados. ¿Por qué? Porque todo... Alltså lika schysst kvalitet som den här handtaget är, lika illa tycker jag egentligen den här är. Alltså den här, det är små detaljer, jag vet det, men det känns som någonting man får liksom i brödpåsen, den här lilla plutten här. Sen är det ju samma skärmlösning som i EX90, va? Den baseras ju på Google. Och jag måste säga, det man reagerar framför allt på, det här är ju en helt annan typ av interiör. Den är lite mer lekfull, minst sagt. Och man använder mycket så här lin till exempel, eller man använder jeans, va? Gamla jeans som man har stoppat in i interiören. Alltså upcycling, väldigt modernt ord, men det använder man. Och så är det lite finurliga fack. Man är väldigt stolt över att det inte finns någon högtalare i dörren. Man säger att det här är den första bilen med en soundbar. Och det egentligen betyder att högtalarna sitter där fram och det finns inga i dörren. Jag tror att det är lika mycket en kostnadsbesparing kanske, som att det är en smart grej. Nu kan ju inte spela musik här, men jag kan tänka mig att det låter säkert bra. Det står Harman Kardon där, de gör ju bra grejer. Det kommer säkert låta kanon. En av de minsta frunkar man har sett i sitt liv kanske. Men bra mycket större än ID3, för den har ju ingen frunk, eller hur, va? Men jämför man med kanske Tesla Model Y, men den är bra mycket större, och bilen är också mycket större. Men det är väl bra att man kan ha ett litet ställe att slänga laddsladdarna på, eller hur? I vanliga fall ska man inte behöva ha en liten sån här, man ska inte behöva en nyckel för att öppna det. Man gör det på skärmen, men det är fortfarande lite demo-mode här. Och nu har jag satt den där i mitten istället då, såklart. Jag tycker att det är väl ganska bra ändå. Tycker du, Ulrik? Ja, det är enkelt. Det är enkelt? Ja. Men det är lite, så får man lite plats här också. Det känns lite som att man ska köra budbil liksom. Tycker du inte att man har den där, eller? Nej, här är man skräpar, så är det. Men okay. Det är så mycket plats här. Garaget är ju ganska stort, ska jag säga, för en sån här liten bil. Men jag sa, det här är min käpphäst, jag säger det egentligen. Det har ingen genomlastningslucka. Det är lite dåligt. Men däremot kan man säga att ganska mycket plats där under ändå. Under lastgolvet. Så det är bra. Men med det sagt är det ingen superstor lastare. Det kan man inte alls påstå. Så man kan
fälla sätena kanske man kan göra. Jo, det blir rakt. Det blir rakt. Jag måste ta och rabbla lite siffror också då. Det finns 2 batterier till EX30. Ett litet och ett stort. Och väljer man det lilla, då kommer man ungefär 34 mil. Och man får en elmotor på 272 hästkrafter. Postar de där. Men är man riktigt elbilsnörd också, då vet man att det är samma siffror ungefär va, som Zeekr X. Känner ni till den? Eller Smart 3, alltså ett derivat från Mercedes. Det är för att de här de delar plattformen där. Kan jag tänka det? Ungefär som Volvo EX90 delar plattform med Polestar 3. Det är samma sak. Här heter plattformen SEA. Eller så väljer man det stora batteriet. Då kommer man 48 mil med en motor. Men det finns också med fyrhjulsdrift. Alltså performance heter det numera på Volvo-språk. Alltså den får liksom 428 hästkrafter den här lilla bilen. Vilket ju inte är klokt. Den kommer ju gå som ett skott. Minst sagt. 3,6 sekunder till 0-100. Det är rätt snabbt för en sån här liten rackare. Bilen kostar ju från 429 000 spänn. Och det tycker jag är ganska konkurrenskraftigt. Speciellt om man jämför dem med ID3 som jag skulle säga är närmsta konkurrent då, rent storleksmässigt. Jag vill nog hellre ha en EX30 för den ser ju bra mycket coolare ut än en ganska slätstruken Volkswagen-produkt va. Och sen fortsätter det ända upp till nästan 600 000 kronor om du vill ha det här stora batteriet och full sula med fyrhjulsdrift och massa kraft va. Coolast är dock däremot den här EX30 Cross Country. Nu är det de där hjulen som gör väldigt, väldigt mycket också. Kan du tänka dig att komma på Sveavägen med dem? Bullarnäs. Men den ser superduper cool och ska också komma, säger man, någon gång under nästa år. Och då köper man en sån, då måste man nästan bara... Det är inte bra för aerodynamiken, men man måste bara ha ett sånt där takräcke också, eller hur?